41,05 klassen delar barnens vikter med klassbredden 400 och presenterar resultatet i en klassindelad tabell och i ett histogram med relativ frekvens på den vertikala axeln. Så vi behöver den här igen då. Jag har förberett lite så att jag ser direkt. Relativ frekvens har jag räknat. Jag kommer att räkna direkt. Okej. Okay. 400 ska det vara, så det ser ut som 400 emellan. Så vi börjar 2000 ändå, så 2400 och sen, som ni ser här nu, att jag har den 400 emellan allihopa. Okej, okay. Avprickning igen. 3 och 5, då har vi 3 och 5 där. Okej. Okay. 3 och 1 har vi där. Oj, det var lite konstigt. Och sen 3 och 2, mer än 3 och 2, så har vi där. 4 och 2, mer än 4 och 2, här har vi. Och sen 3 och 6, mer än 3 och 6, så har vi där. 3 och 4, 3 och 4, där har vi där. Och sen 4 och 1, där har vi. Okej, så 2, 4, 6, 7. 4, 6, 7. Okej. Andra. 2, 0, 65. Där har vi. 4, 1, 20. 4, 1, 20. Här har vi. 3, 8, 45. 3, 8, 45. Där har vi. 3, 8, 45. Ja. 3, 8. 20, så har vi en till. 3185. 3185. 3185. Där har vi. Så. 2800, så har vi där. Jag lägger där. Det spelar ingen roll var ni ligger. Jag vill göra där i alla fall. 3565. 35. 3565. Där. Okej, nästa 40. Där har vi 3845. 38. 3 och 8. Så har vi en till där. 3 och 8. 4265. Så har vi där. 3845 igen. 3845, så har vi där. 3530. 3530, så har vi där. 2980. 2980. 2850. 2850, så har vi där. 3735. Så har vi där. 3105. 3105, 3105, 3105, 3105, där har vi. Så, 3105, se en till, 30, så har vi en till där. 3265, så har vi en där. Nu är det sista, 3835, 38. 35, 4285, 3590, 3590, 3665, så 3815, så sen vi har 3000, var ligger den? Där. Så, frekvens har vi 1. 1, 8, 7, 5, 6, 9, 6. Så, och det är 100. Ska bara göra någonting. Så har vi här nu då. Vi måste göra det här också.
till samma sak som jag hade innan. Så att det blir exakt samma som den finns här. Så har vi, mellan den är det bara 3,1, 3,1, 25%, 2, ni får räkna, hur räknar man det? 1, den här, dividerat med 32 som ni ser här uppe. Som jag pekar, multiplicerar med 100. Så kan man göra det på min räknare. Okej, och sen ska jag göra den här nu då. Det är lite Excel här nu, Excel-genomgångar också, så kan man infoga. Det är lika bra att visa till er. Så där, det här bara den där. Så har jag, hoppas jag tagit det inte gjort, 9, 1, 1, 8, 7, 9, 6. Ja, det var sant. Okej. Den här kan ni göra, jag vill bara göra så här, så. Och sen göra större så att ni ser, så har jag där nu, nästan exakt samma som ni har. Så här är min relativ frekvens nu, och där ser ni. Om ni kan inte göra det med Excel, så ni kan göra det med papper och penna, för att göra det.